Nu började i Sverige. Först kan jag nämna att toaletter finns. Ni ser en tavla där. Så finns det två toaletter ifall det... cyklade brevbärare i bilen. Då var han så kockad av den där så han ställde bilen i garage, körde allt. Jag har kört buss i mitt yrkesliv och jag körde lokala skattemyndigheter. Men alla bilar är spesade, men de är 15 dyraste är separat spesade. Va? Och det här, den här är med bland de 15 dyraste bilarna. Sen har vi en... Så när vi tankar bilen så betalar vi alltid hälften var. Och vi var väldigt renbyxor och 100 skinnjackor och 25 vintdunkar. Och det var så att handlarna i Sunne, de lurar på mig hela tiden. Man kan inte säga för att... Och i alla fall läsa en kassettradio som behöver till den kassetten. För kassettradio var ju utan barnvagn som var tidsserien i bilen och... Ryggstödet, sen är säkerhetsbältet i den, sen sitter ryggstödet fast med en gummistropp. Så skulle den krocka skulle det flyga fram. Och alla åkte väl likadant, det var ingen som begrep bättre. Ifall den berättade det för unga människor, det är ingen som tror på det. Men så var det faktiskt, att man köpte bak kanske en panbetalning. Den fungerar. Oja, den är jättebra. Det är inte kanske samma flås som det. Men annars har jag inte sparat den, men det är en funktion. Sen rattkärr. 62. Sen 64 kommer den här röda 1500 S. Och de har försvunnit nästan helt i folkrätt. Vi knallar på lite fram. Jag kan berätta det där om Reimeri glasbruk, så det kanske ni har varit på besök någon gång. Ja. Det var fri själen, så att säga. Där finns stugna produkter. Guldmetallikbilen skulle vara väl 75 000, så är det 150. Jag kan tissa en gång. Och då sa han, han lagt ett lät i toalettstolen. Det är helt otroligt att det finns sådana här. Det här är ju en... Ja. Jag fick inte hålla om Ingmar, utan jag tröttnade på i sin egen bil, så då fick jag plocka ner dem.
Men här nere på bordet så står det lite udda produkter. Det var så att jag körde buss och för 30 år sedan så var jag uppe i Dalarna och besökte en farbror som var skogsrum. Halsen och hon gick in på toaletten och snava på i mattan. Fårull. Och det är så att jag har en kille som hyr utav mig här. Han är på betyg och sen syr man skiten i krysset. Och så får han, han gör två teckningar. Han har 2019. Ja. Ja, det får. Ska vi få betala någon valut? Ja, ja. Veta vad som han har fått tillbaka många av de här som har dragit här med en sågmässigt. Och en del jobbar i Norrköping, vet du, där. Men du förstår. Nu är det Kurt Skarn som är ute och åker med sin traktor här. Det är hans privata. Nu växlar han igen. Okej. Aj, ja, det går bra. Ta det försiktigt i kurvorna.
massor av sådana här. Det är sådana som man äter och fyller ihop, sätter i skidor.